Nyhetsmorgonprofilernas problem bakom kulisserna, trots kemin i sändning. Nu avslöjas sanningen om relationen, därför ses de inte privat. Få programledare är så uppskattade som gänget bakom Nyhetsmorgon. Ja, tittarna älskar att se dem i rutan, de älskar att jobba ihop. Men trots den tydliga kemin i direktsändningarna är sanningen en annan när kamerorna slocknar. Här avslöjar TV4-stjärnorna hur det står till. Trista beskedet, Nyhetsmorgonstjärnorna umgås inte privat. Den som tittat på Nyhetsmorgon vet att programledarna har oerhört kul ihop. Det är inte sällan det blir riktiga skrattfester, och det märks att de trivs på jobbet. Det är inte konstigt, många av profilerna har jobbat med varandra på TV4 i många, många år. Se bara på parhästarna Jenny Strömstedt och Steffo Törnqvist, de gjorde Nyhetsmorgon ihop för första gången redan 2005. Men privat är det dessvärre sparsamt med TV4-häng. Svensk Damtidning träffade på Maria Forsblom, Anders Pilblad och Soraya Lavassani på röda mattan tidigare i september, och humöret var på topp. Ja, Nymogänget må inte ha vunnit en kristall, men vann i alla fall pris för bäst stämning. Ni har det väldigt kul här, hela TV4-gänget. Umgås ni mycket privat eller är det vid såna här tillfällen? Det är därför vi är så glada, för vi ses så sällan. Det är korridorerna på jobbet. Det är lite så, det är svårt att få ihop det, att ses privat. Men när vi lyckas vid såna här tillfällen så är det bara klackarna i taket, plattan i mattan och fullt ös. Det är härliga tjejer och killar som är på jobbet, konstaterade Maria Forsblom. Alltså vi har ju kul på jobbet, men vi ses ju inte så ofta utanför jobbet, sa Soraya som njöt av kvällen med kollegorna. Här kuppar Nyhetsmorgonstjärnan intervjun. Det blir alltså inte särskilt många afterworks för Nymogänget, som ju arbetar hiskeligt tidiga morgnar veckans alla dagar. Men tur då att de får ha så väldans kul på jobbet. Kika in klippet själv nedan, när Soraya och Maria kuppar Anders Pilblads intervju.